när jag kommer och har tänkt att nu har jag sagt till förra gången jag var där att slingan ska fungera, så tror man ju att nu har de tagit tag i det här. Och när ett möte är viktigt för mig och har sett fram emot det här mötet, så blir det en jättestor besvikelse när man märker att nej, det här mötet kan inte jag vara med på. Mina kamrater på skolgården när jag var liten, de kunde säga till mig: "Hörru du, ditt jävla miffo." Och jag kunde tänka så här: "Ja, men jag är lika bra som dem." Men så kom den där trappan som jag inte kunde ta mig upp för, och alla andra sprang upp för den trappan. Och då tänkte jag: "Aha, jag är faktiskt inte som alla andra. Jag är ju annorlunda. De kanske har rätt, jag kanske är ett jävla miffo." Om det är dålig ljudmiljö så kanske det ändå är så att man hör lite grann. Ofta sitter man ju och pusslar och hör lite här och var. Att sitta och lägga pussel kräver väldigt mycket energi och till slut blir man väldigt trött. Vissa ställen så vill jag vara som en vanlig människa. Som till exempel när jag är i bowlinghallen och jag spelar bowling, spelar matcher och sådär. Då vill jag vara en vanlig bowlare. Då vill jag inte att de frågar mig eller tar hänsyn till mina handikapp. För det finns inga handikapp. När man spelar bowling, då är det bara bowling som gäller. Det är olika. Det är så enkelt i alla sådana här mångfaldsplaner och jämställdhetsplaner och sådär. Så står det så mycket vackra ord om att alla är liksom fullständiga medborgare och rättigheter och sådär. Sen så när man kommer ut i liksom den verkliga verkligheten och så stöter man på bara en liten tröskel som gör att jag faktiskt inte kan fungera normalt. Det är ju ofta så att i skolans värld så blir man inte förstådd. Och det är tragiskt när jag ser på alla ungdomar idag som inte får det stöd. Man får tugga och tugga och tjata för att få hjälp. Och sen lägger man av och bara går in i sig själv istället. Det är det värsta idag, att attityderna inte har förändrats.